trötthet var alltså något som Linköping skulle dra nytta av i Karlstad. I början märktes ingen trötthet. Det tog Färjestad bara drygt 2 minuter att ta ledningen. Fredrik Erikssons första elitseriemål. Men sen blev det ingen enkel resa för serieledarna. Tvärtom, ett aggressivt Linköping dominerade och kvitterar lite turligt. Johan Lindström lobbar förbi en sittande Sinue Wallenheimo. Och ett nytt tveksamt ingripande av Färjestadmålvakten i början av andra perioden. Tim Erikssons skott mellan benen på Wallenheimo och Linköpings ledning 2-1. Och när Mikael Håkansson hugger vilt med klubban får Färjestad chansen 5-4 i 4 minuter. Men mål blir det inte. Inte på 9 minuters powerplay för Färjestad i andra perioden. Effektiviteten fanns hos Linköping. Mikko Peltola gör 3-1, helt frispelad av Brian Felsner. Det var klart övertag för Färjestad i skottstatistiken och reduceringschans just före periodslutet, men skärpan saknades. Och drygt 4 minuter in i sista perioden ökar Linköping ledningen. Peter Kasparsson gör 4-1. Och sega serieledare får ännu ett mål i baken. Jussi Tarvjainen gör 5-1. En lysande målvaktsinsats av finländaren Fredrik Norrna och den hetare viljan bäddade för skrällen.